lite grann nu, så kan vi prata lite grann om hur det var förr i tiden. Ja. Ska vi börja långt tillbaka med dina släktingar? Ja, det får vi göra då. Ja. Börjar vi med farfar eller? Jaha, farfar, han var ju... Han bodde ju i Tostarp då för hans farfar. Så det, ja. Så att min pappa var ju född i Tostarp. Jaha, ja. Och sen flyttade de då till Brandstorp. Han köpte Brandstorp. Ja. Det var ju södra Brandstorp. Ja. Att, han hette ju Sven Gudmundsson. Hette ju pappa. Vad sysslade han med? Var det gården då? Han var ju bonde då, ja. Och från Brandstorp så har du en koppling till Polskog också. Det var Annie, eller hur? Ja, det var ju två systrar där. Ja. Du Bilgunnar i Vaggeryd. Ja. Och sen var det och Svenssons mamma då. Och din pappa han hette? Gustav Svensson. Ja. Men så fanns det då när han bodde här i Skillnad så fanns det en tel som hette Gustav Svensson. Så att posten var ju lite knepigt och så då hette han ju Gustav Nathanael så att då kallade han sig för Gustav N. Svensson. Ja. Ja. Och sen blev det ju att när han hade gjort lumpen så åkte han till Amerika. Jaha. Vad sysslade han med här i Amerika? Ja, han fick ju börja som bonddräng. Ja. Och sen blev det ju... han hade intresse för byggnadssnickeri så han var ju byggnadsarbetare i Amerika. Hur länge var han i Amerika? 16 år. Ja. Ja, när Gustav N. Svensson kom tillbaka till Sverige, hur gick det till då? Ja, han kom med, hade väl bil med sig och sen åkte han väl en gång till Brandstorp och överraskade. Ja. Så de kom ju dit och han skickade ju in morsan då. Det var dit och frågade om hon kunde få med sin man ligga över natt. Och då sa de det, vi kan ju ligga ut på rännet. Så att... men hur det var så, han gick ju in i egen hög person och då så fick han ligga inne. Ja, det var, måste vara det överraskande. Skulle man vilja vara med om. Och sen stannade han i Sverige då? Ja, han var aldrig över någon gång sen. Mm. Och då kan du berätta lite om vad han sysslade med nu i Sverige? Ja, jag vet ju ingenting annat än det var ju jultillverkning och sen... Han bosatt sig direkt i Skillingaryd då? Ja. Och han hyrde i ett hus som låg söder, precis jämte vårat som jag bodde nu. Ja. Det var det. Några år då innan han byggde. Och att han jobbade åt... Ja, sen när jultillverkningen var slut så brukade han jobba lite grann åt Granstrands. Ja. Åt Bertil och Bernt. Ja. Han brukade vara där och såga lite. Bandsågen brukade han sköta där lite grann. Så det var ju det jobbet han hade då efter han hade slutat med julen. Vet du hur stort det här jultillverkningen var? Hade han någon anställd eller jobbade han ensam där eller? Nej, det kunde nog vara en 4-5 man. Ja. Mm. Så det var ju de här Bertil Ryman och hans bror då, alla Ryman, de var ju där och jobbade. Ja. Och Göteberg, har du kommit ihåg den gubben? Ja, jag vet. Ja, han var där och jobbade. Sen var det Svärd, han som sålde bilar, han var och jobbade. Ja. Sen var det, ja, Moll. Gunnar Moll var och jobbade. Så att det var en del. Ja, hade han några kataloger eller något sånt på det han gjorde? Ja, han hade nog tryckt upp lite trycksaker. Ja, det har du kvar, något sånt? Nej, det finns nog inte. Så att han drev ju lite större skala än de andra då för att han fick ut ett år i hela landet då. Ja. Till järnhandeln. Och järnvägen fanns det så att
skickade han på järnväg då ut. Ja. Men han levererade till smedje i närheten också. Ja, ja, det var ju som med han och här Kjellgren han köpte ju då. Ja, Kjellgren smedje där, ja. Ja. Så det var inte levermanset till Polskontoret. Nej, det har jag inte hört talas om. Nej. Jaha, och sen så tog du över verksamheten, men du har inte jobbat med jul någonting, eller? Nej, det har inte hört. Det försvann ju då. Ja. Han tror han sålde 1942, tror han. Ja, så tidigt. Ja, så det hade, han hade inte kvar till krigsslutet. Nej, nej. Han avbytade innan. Han då, eller bara? Nej, det var ju Irvon köpte det. Irvon köpte det. Verkstaden. Ja. Och Bernt och Bertil Granstrand, de jobbade för IRA då. Jaha. I början. Ja, just det. Ja. Så vi kan säga det är lite åt början till Granstrand också som var då i den fabriken. Ja, både Granstrand och IRA. Ja. Han byggde ju verkstad. Irenbron. Ja. Men den brann ju ner sen vid ett tillfälle då. Men byggdes väl upp igen. Irenbron och farsan, de gjorde en bytesaffär. Jaha, på det viset. Ja. Så att han fick verkstad och bostadshus intill där. Ja. Mm. Storgatans hus, det var ju byggt 38. Jaha. Utav Einar Nilsson. Och så flyttade ni in där. Och sen Einar Nilsson sålde till Irbarn och sen Irbarn och farsan gjorde en byggsaffär. Ja. Ja, först började väl lite som lite grann på metall. Sen var jag tapetserare hos en som heter Backfeld. Jag jobbade där som tapetserare i 5 år. Och sen blev det ju då att jag gick över då på måttindustrin och det huset som Storgatan 28, det var ju, det var ju, Irenbron flyttade ju den sin verksamhet och så Kalle Hjelm och en kompanjon, de hade tapetserarverkstaden. Och efter det så blev det en syfabrik. Ja, det var Nilsson från Småna Stena som hade syfabrik där i några år. Och sen så, sen blev det då måttindustrin. Syfabriken, om vi hoppar tillbaka lite grann där. Var det möbeldetaljer de sömnade eller var det? Nej, kläder? Det var skjorte. Skjorte, ja. Mm. Vet du någonting om hur stort det var? Var det många anställda eller? Ja, det kunde nog vara 10-15 stycken kanske. Men det var ju, det var en filial, huvudfabriken var i Småna Stena. Jo, det var ju kanske lite jobbigt för honom också då att ha en syfabrik. De skulle ha varmt. De skulle ha 22 grader varmt, det var ju inte så lätt att elda. Var det en vepanna ute i fabriken? Nej, han hade ju inne, för det var en kulvet ute. Det kan jag göra på nätterna och elda. Ja, men det skulle hålla 22 grader varmt där. Det skulle det vara. När de ska sätta syn så ska det. Ja, och sen kom stålmåttbanden. Vilken var det som var delägare i den då? Ja, det var ju Hjelmhammar och Våge Karlsson och Sven Gustafsson. Så det var ju 3 då som började det. Och sen köpte farsan, han köpte ut Hjelmhammar och sen jobbade jag då. Och det höll på i rätt många år tror jag, stålmåttbanden. Ja, jag la ju ner det för några år sedan. Ja. Mm. Så att det var ju tillverkning då och sen gick. Jag började köpa måttband från Korea och den fabriken flyttades till Kina så att det var ju rätt mycket sånt som var det sista då. Och så gjorde vi inte bara måttband utan vi gjorde stakkäppar,
Det gick åt mycket stakkäppar då för. Ja, och till väggen då för. Nej, till bygge. Jag såg det. Ja, det var till, det var ju rätt mycket till lantmätare och bygge. Hurdant var det här med att komma in på konsten då? Hur kom det sig att du började med det? Nej, det var ju farsan som... Det var han från början? Ja. Men. Så det var att jag fick försöka hjälpa till lite i början. Ja. Och det var ju intressant att jobba med det lite. Så det var ju på det viset. Det var ju stort område både att lära sig och många kontakter man måste ha och sådär antar jag. Ja, det är inte så enkelt. Nej, det är ett stort. Det är ett stort område det. Ja. Men man är aldrig fullad. Nej, det kommer ju nytt hela tiden också. Ja. Hur har konjunkturerna varit inom konsten? Det har gått lite upp och ner antar jag. Ja, sista 10 åren så har det väl varit rätt mycket neråt. Och vissa har väl gått upp med, men mestadels har det ju varit en inbromsning. Vad tror du det beror på? Är det mindre intresse för konst idag än vad det var förr eller? Ja, det hör inte hemma riktigt. Nej, det blev en överproduktion med. De slängde för lite. Ja, det produceras hela tiden och inte man slänger så... Nej, ja, det är klart, då blir det ju verkligen mättad, mer eller mindre. Och sen har det kommit till nya intressen, både det, för det har ju varit konst, har ju också varit ett investeringsobjekt för många. Ja. Och då har det ju konkurrens med andra investeringsobjekt, det var populärt med aktier och så vidare. Men... Ja, det är nog det som har gjort mycket. Och det, men sen var det ju en riktig topp då det var onormalt höga priser. Ja, hur länge sedan är det som det topp? Ja, det var väl någon gång vid 2000. Ja. Så att, det är nog inte lätt att få upp grejerna i de priserna. Så att det var ju då grejer som kanske hade kostat... 5 000 så kanske det steg både till 100 000 och 200 000. Men det är klart att lockade ju människor också att investera i konst. Ja. Det kom nya intressenter då. Ja. Och sen dök det ner då in på 2000-talet. Ja. Och det blev besvärligt för många människor naturligtvis då. Ja, det var ju många konsthandlare som kursade. Ja, för stora lager kanske. Ja. Men du klarade det igenom? Ja, det har väl gått. Vi var ju inte så stora heller. Nej, ibland kan det vara. Det var kanske värre för dem som hade lånat upp en massa pengar. Ja. Men det har ju inte gått så lysande, det sista. Men nu är det ju avvecklat. Och det känns bra. Ja, det kommer ju nya konstnärer som det går bra för hela tiden. Ja. Så att det är ju inget, det är inget avslutat utan det, konsten lever vidare. Fanns det för affärer du konkurrerade med? Ja, här i var ju till ramar var vi 4 stycken. Ja, så det. Ja, det var ju 3 affärer samtidigt. Det var men vilken tid var det då? Det var inte nu det sista på 1900-talet eller? Var de med då under uppgången? Ja, det var väl fan. Ja, det var ju Holger, Svensson och Lane. De var ju, hade ju affärer då. Är det inte en enda konstknall i Skillingaryd? Och inte Vagge heller? Nej, just det. Men tror du inte i Värnamo? Finns det någon? Ja. Och det finns ju en affär. Ja, ja. Nej, har du några andra, några minnen speciellt som du tycker var roligt att berätta om som vi kan... Ja, det måste finnas en hel del personer du har träffat inom konstvärlden till exempel. Det finns väl lite udda människor? Jo, vi var ju ute med faderskapet då i början och vi var ju och besökte konstnärer. Vi var ju Sven Ljungberg och vi var hos Ragnar Persson. Och
sådär, så att vi var ju ute lite. Ja. Och sen blev det ju mer då att när jag var gift och så var Birgitta och jag ute och åkte och träffade konstnärer. Så att, och sen var det ju då man började köpa lite av dem och var det lätt att sälja, så försökte man att ta och få en utställning av dem. Så det var ju inte alla gånger till att bara ta en utställning, utan man förde in dem på i bygden först. Så det blir lite kända. Det hjälpte till då, om grannen hade köpt en tavla och tyckte bra om den. Så gick det lite lättare att känna sig för lite. För det så en göra en utställning, det kostar ju lite pengar med. Ja, det tror jag. Kunde ni låna in konst och säga till utställningar, ja, ifrån konstnärerna? Det gjorde ni ibland också. Ja, men det var ju... Ja. Så det var i kommission? Ja, det var ju... Ja, ibland köpte vi ju in hela utställningen med. Ja, så det. Ja. Men för det mesta så var det att man lånade in grejer. Sen hade man sin provision. Ja. Och ibland gick det bra, ibland gick det sämre. Ja, så är det ju i affärslivet. Ja. Någon gång var det slutsålt, men inte... Ja, och någon gång sålde man bara lite grann. Så att det var variation på det hela. Nej, men det är klart att det behövs ju erfarenheten inom det. Det måste vara imponerande att kunna bedöma vilket man har möjlighet att sälja. Ja. Men att har ni verkat länge så visste ni ungefär hur marknaden var, skiljningstrakten och vad det var för folk. Ja. Som efterfrågade. Och sen gällde det att få folk utifrån Jönköping, var det ju rätt mycket som vi sålde till. Sen var det konstklubbar vi sålde till. Jaha, ja, just det. De kom ju och hämtade grejer. Och... Konstklubben idag, det är ju Vaggryd. Har det funnits någon i skiljningar idag också, eller var det den här Vaggryds? Ja, det är en konstförening det. Förening, ja. Ja. Konstklubbar, det var ju mer på en arbetsplats. Som, ja. Det var ju rätt mycket banker och försäkringsbolag och sånt som, ja, som vi sålde till dem. Mm. Och som du kan berätta, vad hände? Så ni var uppe och rest i Norrland en del, var ni? Ja, vi sökte ju lite nya konstnärer och så. Ja. Så att... Det måste ni bevaka utställningar. Åkte ni ofta till Stockholm och Köpenhamn och sånt där inte kolla? Nej, det gjorde jag inte. Men nej, men det var ju. Men man fick ju lite ny som kunde vara en bra konst när man åkte och besökte och kollade upp vad det var frågan om. Så att, men det är ju, det gäller att hitta rätt. Det går att missa med. Då ett tag så var det ju, så var det ju väldigt populärt med djurmotiv. Ja. Och barnmotiv, så det är ju att... Djurmotiv, ja, det fick vi in där. Ja, en liten fin vovve har vi. Ja, det ser jag. Lady Svensson. Ja. Presentation, ja. Ja. På ja, du har varit med oss i 10 år nu. Ja. Ja. Jo, men vi ser här nu, var vi ute. Birgitta, vad var vi för konstnärer och besökte? Jo, vi kom upp till Sandöbron i midsommar. Och där hade de en utviksgården, heter det. Och låg alldeles ut med Ångermanälven. Jättevackert var det. Och så hade de utställning i en länga så här. Och där hängde utav han, Olle Gustafsson. Och vi sa att det var annorlunda grej. Honom måste vi ha tag på. Så vi frågade där på gården vem han var. Och vi fick telefonnummer och vi åkte dit. Och träffade honom själv. Och då säger han, nej, jag är upptagen, så jag kan inte ha en utställning. Jag är fullbokad. Det var ju synd, annars hade vi ju gärna tagit en utställning. Så åkte vi hem och så ringer han och så säger han så här, jag har ångrat mig, jag har avbokat en utställning och jag kommer gärna ner till Skillingaryd. Så vi bestämde till marknaden där det året då.
Och så kommer de ner och bodde hemma hos oss. Vi hade jätteroligt. Han var ju annorlunda. Mycket annorlunda människa. Och på marknadsdagen så gick han i affären och tittade. Och folket gick förbi utanför och inte kom in. Då öppnade han dörren och så sa han: kom in och köp konst. Det är nu som jag behöver pengarna. Inte när jag ligger i kistan. Men, sa Boja, så kan du väl inte säga, Olle. Jo, det kan jag, sa han. Ja, han var rätt fram. Ja, han var rätt fram. Han var en mycket, mycket, mycket annorlunda människa. Jo, när han hängde konsten så tog han in en tavla åt gången. Ja. Ifrån bilen som stod ute på gården. En tavla stod. Men han visste vad han hade där. Och sen tog han då en hammare och slog i en spik i väggen och sen hängde han upp det. Så tog han nästa. Fick han någon ordning på det sättet? Jo, det. Ja, men han, det blev jättefint. Och han hade, han var som sagt var profeter. På detta svartvitt var det ofta. Ja. Han hade sin teknik. Och så sprayade han och då blev det ju ansiktet. Det är därför den här är... Men den är målad med pensel, själva tavlan, eller den hur? Är nog målad så, ja. Men ja. Detta är på duk. Jag kan ingen tro, men det är duk. Jaha. Och, jo, det är duk. Ja, men det ser du här. Hallå. Här, titta här. Jo, det är uppklistrat en duk. Ja, en duk ja, kanske är uppklistrat så. På en ja, panoschiv. Men det är roligt att ha någon minne sånt. Men ramen där, är det någon präglad ram? Det är inget han har gjort själv? Det är... Nej, den har vi beställt efter. Men det var svårt att få ta på ram till den. Ja. För det var tvunget att vara en som passar till den. Den är ju perfekt. Ja. Men det har roligt, det har varit många sådana. Men någon annan sån där konstnär som du har någon minne ifrån? Det här med oss blad, tunn papper vet du. Det var tunna papper som, han, som det var målat på. Och det var högar som vi hämtade hem. Så. Yes. Och så la vi dem på skrivbordet hemma. Och så kom folk in och det var ju så fina grejer vet du. Vi har den där uppe utav honom idag. Den som står pojken står där borta. Ja, i gärna fram och visa den också. De blev vi personliga vänner med. Hade vi mycket kontakt med. De här papperna ni hade, fick ni rama upp det själva? Ja, rama upp dem, ja. Och så, då fick de välja själva vad de ville ha för ram och så. Ja. Men där har vi en utav. Han hade sina barnbarn då. Ja, vad fin den. Han hade sina barnbarn. Är det en penteckning eller vad är det? Kolteckning. Ja. Han gjorde mycket sånt. Ja. Och sen gjorde han i färg också, så gjorde han med blandteknik med färgade figurer. Men den är jättefin. Fantastiskt. Ja, det var en sån. Sen har vi den här lilla. Det är inte mycket att... Zoom in på den. Du håller upp den emot mig lite grann. Han heter Harry Wischman. Och en gång så var han och Majsan, hans fru, hemma hos oss och lämnade grejer. Och så när han hade fått kaffe, vi satt, så gick han ut i bilen och så kom han in och så la han den i min hand. Och så sa han tack för kaffet, sa han. Och då sa våran lilla Anders så här: oj, har du målat av min mamma? Har du målat? Glöm jag aldrig. Ja, det är många roliga minnen. Sen kom du med Karin. Det var också en rolig person. Det måste jag säga. Det har du någonting annat, Jan. Hon fick vi kontakt med också. Och var uppe i Narp i Sundsvall. Jaha. Och då åkte vi på semestern dit. Och vi skulle titta på konst och så. Och när vi kommer dit och så hade vi med Brunos syster Elsie och så var det barna och så Bruno och jag. Vi var fem stycken som åkte. Och då skulle vi övernatta på olika ställen och då skulle vi ta in på något vandrarhem. Jaha. Men då säger Karin så här: nej. Ni ska inte på några vandrarhem. Ni får ligga hemma hos Britta och Ture, sa hon. Det var hennes bror och syster. Och då körde hon för och så kom vi till en gård utanför Gnarp där hon bodde. Och när vi kom in där så möttes vi av underbara människor. En kvinna och en man. Fantastiska människor. Och de hade bäddar.
De hade bäddat och gjort i ordning rummet hos allihopa. Vi hade ju med oss, men det hade de gjort, så det var färdigt. Och där fick vi då ligga över natt, och på morgonen så vaknade vi åt sång och musik. Och då kommer Ture och Britta in med brickor med frukost och servera på sängen. Och sjöng. Och sjöng. Ja, då hade de musik på, fin musik på, kristen musik. Och det är klart, sånt här, det får man ju aldrig uppleva annars. Aldrig. Det får man inte på hotell, sån service. Nej. Så jag säger, det här, det är ju en, jag ska säga, en skatt som man har egentligen. När man börjar tänka på detta, allt vad vi har varit med om. Och en gång vi kom upp till Ryno, Friberg, han som har gjort blommorna där borta på den väggen. De fina blommorna. Mm. Då var vi bjudna upp till Sörmland, till hans dotter. Och då sa de så här att ni får övernatta hos Dagmar på hennes gård. Där. Vi har ett litet hus där och så är ni välkomna. Och när vi kommer dit då hade de dukat upp ett bord fullt av flaskor och glas. Och vi som inte dricker någon stackare. Så fanns det alla sorter fanns det där. Och så skulle de göra sig till. Och så hade de inbjudit till och med Theodorakis. Den här sången, du vet den här grekiska sången. Ja. För att de var så glada att vi skulle komma dit. De skulle göra detta för oss. Och så hade dukat fina långbord och allting. Och då vet jag hur Rino sa så här. Birgitta, så han kan man skåla i vatten. Det har jag ingen aning om, så jag vet inte, för jag har aldrig skålat. Men där också ställde de upp. Och ett sånt bemötande man fick. Det är sånt, det är man ju inte van vid. Nej, men det är väl härligt då när man träffar människor. Underbart. Så vi har ju träffat hemskt mycket fina människor, måste jag säga. Fantastiskt mycket fina. Så affären har ju varit en... Utan affären så hade jag inte velat bo i huset. Nej, det var ju affären som gjorde att man fick kontakt med, ja, jag skulle kunna berätta massor. För man fick, när E4 gick utanför, när folk kom från Stockholm, vet du, läkare och sånt där, och kom till Skillinge, så ett galleri, vad i all sin då, finns det så fin konstgalleri i Skillinge, det sa de. Aldrig hört jag då. Så de stannade ju varenda gång de åkte. Ja. Så det var jätteroligt. Hemskt roligt. Där knöt man ju mycket kontakter. Hur många år har du haft i huset då? Jag har varit i 52. Ja. Har varit. Anette är 52, 53 då. Ja. 53 år. Det är inte lite det. Nej, och det är roligt att ha levt på ställen där det var många människor som har rört sig. Ja, och vi har haft mycket folk. Ja. Vi har mycket nattgäster och mycket matgäster. Och... Jo, det har vi haft. Det har varit en rolig tid, men nu orkar man inte längre. Nej. Och då är det inte samma sak längre. Men ni har härliga minnen då? Mycket. Ja. När man börjar prata om detta så kommer jag ihåg allt sånt här som... Det är ju bara en liten bråkdel av allt man har varit med om. Men det är klart, Olle Gustafsson var ju den mest speciella människan. Jag känner ju att jag kan väldigt lite inom det här. Jo, men det måste jag också säga. När vi åkte upp till Sandöbron, det måste jag också berätta. Mm. Så då hängde det konst av en konstnär som gjorde lite annorlunda. Ett snusdose gjorde han, som han målade på. Jaha. Och så stod det Tore Gärdhagen. Och då säger jag till Bruno, Gärdhagen, sa, det hade vi en pastor i missionskyrkan i Borgstena som heter Gärdhagen. Kan det vara hans son då? Så vi går så väg ut där han hade köpt ett gammalt pingskapell. Ja. Och långt ut på landet. Här var Nordingrå. Nordingrå, ja. Och vi åkte ut där, och när vi kommer dit så var det en kvinna som gick och rotade i landet där. Och Bruno gick ur bilen och frågade om detta var där Tore Gärdhagen bodde. Ja, så, men han är inte hemma, han är utomlands. Jag är hans syster. Och då hade vi varit tillsammans i vår ungdom. För många, många år sedan.
Och då satt vi på Frista. Frista, jag kommer från Frista. Utanför Borås. Och på, när det var på lördagkväll så satt vi på bommarna fram på Frista vid järnvägen. Och vi sjöng. Vi sjöng väldigt mycket. Och då vet jag att det var en sång som var populär. Och det satt i månens sken två små fåglar på en gren. Och då kysstes i algen. Och den kom jag ihåg. Den sjöng vi, Ingrid och jag. Och då gick jag ur bilen och så sa jag så här: är det du, Ingrid? Ja, så. Och då var det så många år som vi träffade varandra. Ja, det... Så fick man kontakt med dem. Det är märkligt livet. Ja, mycket märkligt. Men han, vi träffade aldrig Tore. Jobbade du under den tiden också? Sen var du gift dig i Stormåtband? Ja, han hade tre jobb. Ja, så. Han jobbade jämt. Jag fattar inte att han orkar. Det är han är så gammal nu. Han var på fabriken och sen var han i Törestorp. Och sen när han kom hem så ramade han. Och han kunde stå till klockan 2:30 på nätter och rama. När det var sådana som kom med beställningar som absolut skulle fram. Så stod han i källaren och det var inte många timmar sömn inte. Men då var det du som fick liksom hålla kontakten där och ta emot kunder. Och affären hade jag ju kontakt. Ja. Det var ju min sak. Ja. Det var jag som hade affären. Ja. Så att, och det var jätteordigt, jätteordigt. Hemskt ordigt var det. Så med folk som jag har träffat. Ja, det är... Ja, det var ju, så länge E4 han var så var det ju cirkulation. Sjöng igenom, ja. Ja, det är ju synd då för en när det flyttade, för då försvann en hel del utav dem. Men jag vet, vi var i Kanada, min våra dotter och jag. 1900, var det? 80. Ja, var det 90, eller var det? Ja. Min syster bor i Kanada, så vi åkte dit. Och när jag kom hem då i början på oktober så sa Bruno att vi har ju inte haft någon utställning, Vita. Vi behövde ju ha en utställning nu för att få lite inkomst. Ja. Och då var det en djurmålare som heter Jaroslav Tjodi heter han. Som gjorde sådana fantastiska djurbilder. Och då ringde vi och frågade om han kunde ställa upp med en utställning. Mm. Och det gjorde han. Så vi hade ju inte mycket tid. Vi hade 14 dagar, 3 veckor på oss att göra ordning för en utställning. Det var mycket arbete. Jättemycket arbete att ha en utställning. Käre bo. Man skulle undra med all konst och in med ny konst och upp och hänga och annonsera. Och det var göras ordning överallt. Men han kom i alla fall. Och den dagen vi hade vernissage, då var det kö utanför. Då var det kö. Och vi så fina tavlorna hade. Såna fantastiska tavlor. Jag vet, det var två tyskar. Ett par från, som hade ett hus. Jag kom från utifrån. Ja, det var Åkersocken. Åkersocken, ja. De hade ett hus där ute. Och de var intresserade av konst. Mm. Och de kom och köpte två stora, fina tavlor. Jättefina. De finaste utav allihopa. Sådana där dramatiska med när en fågel tog ett djur och ett lodjur och vad det var de köpte. Så det... Vad har du lärt dig allt du behövde kunna om konst? Ja, du, man lever sig. Har man intresse? Du har inte gått på konstverk igen? Nej. Jag har absolut inget sånt. inte trodde jag väl att jag skulle komma till Skillinge och bli konsthandlare. Det trodde jag ju inte. Men det har varit jätteroligt. Ja. Men sen satt jag ju sydde jämt bakom. Jag hade ju min syrum. Så jag har ju sytt mycket. Vad sydde du då? Ja, kläder och jag sydde gardiner var ute och hängde upp hos folk. Så det har varit det som jag, det var affären som jag har haft. Så jag har ju inte varit ute på andra jobb inte. Mm. Men det räckte till med det. Nej, då fick du vara hemma under tiden jag hade barn. Och så ja, fick jag vara. Ja, då fanns man på plats. Och någon var ju tvungen att sköta affären. Ja. Och det kändes så naturligt att göra det. Så det blev ett med mig själv. Jag är ju lite så här... lite, så här, det är inte att jag tycker jag är något, men lite konstnärligt, jag har den känslan inom mig. Det förstår jag. Det har jag, annars skulle man nog inte orkat med och inte vågat heller.